De beskeden som vi har fått av Trafikverket då är att räddningstjänsten är på väg. Men just nu finns det ingen prognos för när stoppet är avhjälpt. Vi drabbas på det sättet och våra resenärer drabbas är att regionaltågen är inställda då på sträckan. Vi hänvisar till störningsombokning så att man kan boka om sin senare avgång eller alternativa resvägar. Och sen har vi då våra fjärrtåg från Norrland som kommer att omledas via Västerås i dagsläget. Så det blir en hel del påverkan för de som ska resa med SJ också då? Absolut, det kommer det bli. Framförallt i den regionala trafiken. Så vi hoppas på att snart få en bättre prognos då, så vi vet hur omfattande felet är. Och när du säger den regionala trafiken, då är det bland annat Stockholm-Uppsala? Ja, precis. Det är våra regionaltåg, SJ-regionaltåg Stockholm-Uppsala då. Det är framförallt de som påverkar. Men trafiken går alltså leda in via Västerås? Ja, det finns utrymme för våra fjärrtåg då att ledas om via Västerås. Så det hoppas vi på att kunna göra då med dem. Är det aktuellt? Jag tänker det är väldigt många som reser Stockholm-Uppsala dagligen i båda riktningarna. Det är en extremt populär pendlingslinje förstås. Finns det några tankar kring ersättningsbussar eller annat för att lösa den akuta problemen för dem? Absolut. Det är många som ska ta sig till jobbet. Så att vi kommer ju såklart, när vi får reda på lite hur länge stoppet kommer vara, så kommer vi försöka få fram ersättningstrafik i den mån det går i den här tiden på morgonen. Ja, precis. Egentligen kan det ju inte hända vid en sämre tidpunkt, eller hur? För där är ju mitt i rusningen. Nej, det är jättetråkigt att det händer just den här tiden. Många ska till jobbet och många pendlar med oss som sagt den här tiden, precis som du säger. Har du fått några mer detaljer? Du nämnde att ni inte har någon prognos hur länge det kan verka. Men har du fått veta något mer om den här branden? Nej, inte mer än att räddningstjänsten är på väg som sagt. Och att vi inte får köra då för Trafikverket. Men ännu vet vi inte mer.